Idag ska vi tre se hur många sjöar som vi kan fånga en gädda i på 24 timmar. Glöm inte att prenumerera på YouTube-kanalen och gilla filmen så vi kan få 3000 likes. Nu rullar vi introt. Spring August! Nu får du ta skynda dig så vi kommer till nästa sjö någon gång här. 2 till. Åh, fisk! Jag kör på det här. En lakerfärg, den tror jag stenhårt på. Vilken avslutning! Jag sa ju det! Perfekt kast rakt in. Det här tror jag faktiskt kommer bli riktigt spännande. För vi har med vår båt och vi ska under 24 timmar se hur många sjöar som vi kan fånga en gädda i. Så reglerna är så att så fort vi fångat en gädda i sjön så kommer vi byta till nästa. Och vi har 24 timmar på oss från och med vi tagit första kastet. Hur många sjöar tror ni att vi lyckas fiska igenom? Kommentera i kommentarsfältet. Killar, vad tror ni? Ja, nej men det gäller ju att vara väldigt snabb här nu så jag funderar lite på kan vi hinna 12 sjöar? Det tror jag, 12 sjöar. Förresten, här har vi hösten August. Ja, han har bytt skepnad. Ja, det kommer vara han och det kommer vara jag och sen så kommer det vara Edvin också. Jag tror faktiskt på 10 sjöar kanske. Och vi är framme vid första sjön här. Det är där vi kommer börja. Och det är 4 sjöar som hänger ihop i varandra. Så man kan åka mellan dem genom små kanaler. Så här kan vi plocka 4 sjöar inom ett par 3 timmar hoppas jag. Och sen ska vi åka vidare. Då saknas bara en sak och det är trailerbåten. Så nu ser vi till att göra det. Yes! Det är början av sommaren och så på början av sommaren så är det väldigt varmt i vattnet och då vill gäddorna ha någonting som rör sig mycket och som gör mycket reklam för sig. Så därför så kommer vi idag bara köra med headbanger för de har exakt det som vi vill ha. De rör sig mycket, har en väldigt oregelbunden gång och gör mycket reklam för sig. Så denna tror jag gäddorna bara kommer sluka med hull och hår. Här har vi en headbanger shad, 16 cm. Kommer vi köra med sådana större shad som är 22. Sen har vi även en tail. Och headbanger har kommit med nya färger på dem som är riktigt feta. Så nu ska vi se vad vi ska välja. August, du kan få välja först. Jag har stark sol idag. Något som glittrar kanske. Den här 22 cm. Motoroil. Det blir bra för mig. Kör på det. Nu är det min tur att välja färg här. Och jag gillar naturtrogna färger. Så jag hittar den här lilla abborren som ser riktigt het ut. Och headbanger, de finns i flytande, suspending och sjunk. Och här inne, där vi ska börja fiska, har vi ungefär 2 meter djupt. Så att jag tror att en suspending blir perfekt att börja med. För någon dag sedan så var jag ute och körde abborre och gädda i sundet i skärgården med Sara. Och då hade jag faktiskt riktigt bra. Jag fick till och med en abborre på detta betet. Som var väldigt fin och många gäddor. Så jag kommer fortsätta köra med detta. Men eftersom vi kör gäddor då, så har jag satt på en ståltafs på detta abborrespöt. Så att jag inte är bra med betet. Killar, nu tar vi start och tiden. 24 timmar från och med nu. Så vi kastar in här. Sen så kommer jag fiska bland näckrosor. För där brukar jag alltid ha till gädda. Ja, då kör vi. Vi kan ta en snabb. Jag tror sundet kan vi nog klippa en. Eventuellt där inne, runt de här grässkiten. Jag vet ju att det var en bonde här inne som fick en fin prismete på typ 8 kilo. Så det kan ju smälla på en stor som du säger. De har växt upp. Nej, jag hade den! Shit! Det är första kontakten idag på denna muttfärgade lilla skiten. Ni kan ha haft en abborre, men jag tror inte det. Det var nog en liten... För jag vet att det finns mycket smågäddor här. Så det kan mycket väl ha varit en liten gädda som bara högg tag. Har vi fiskat i typ 7 minuter. 8, 10 kanske. Här! Stort blask för fan. Ja, nej! Det högg! Det plaskade! Jag såg den så här, bara där var en uppe. Så small den. Nej! Den jagade ju något där ju. Ja, som vanligt när Edvin ska försöka få fisken så ja, tappar han dem. De nappar och så tappar han dem. Eller hur Edvin? Kan ju vara så ibland. Det är speciellt om det är bättre fisk då. Då vill de gärna kliva av. Så nu har vi haft 2 kontakter här på 10-15 minuter. Så jag hoppas vi kan knäcka första snart så vi kan åka vidare. Även om det är så här mycket näckrosor och vassar så kan man kasta den här headbangen. Det är bara att kasta här i luckorna. Och sen så bara
det var en fisk där inne som plaskade. Men sen bara veva så här. För här borde ju verkligen stå någon gädda och lura. Men som ni ser här, det är liksom ingen skit på eller någonting. Det är bara kasta och sen så parera mellan näckrosorna. Titta vad fint det är här. Oh, fisk! Nej, jag har den! Är det sant? Ja, jag har den. På! Skit i den här jävla sjön alltså, jag hatar den. Ja! Vi tog den! Ja! Nu slipper vi denna sjön. Tobbe, du kör in med elmotor på land. Vi har nog fått fiska en halvtimme nu och det vi till slut behövde göra var att dra rätt in i vassen. Alltså så långt in vi bara kunde, och där fick Tobbe den här lilla gynnaren. Storleken har ingen betydelse. Inte i det här challenget. Nej, även jag skulle inte säga nej om jag fick en 10 kilos alltså. Men vi kan byta sjö nu till en sjö som nog kanske håller en 10 kilos. För denna sjön som vi fiskar nu, den är sämst. Men vi trodde att vi kunde få en gädda ganska snabbt, och det fick vi. Så nu är sjö nummer 1 bockad och klar. Släpper i denna och sen trasslar ut headbangen här. Så kör vi vidare till nästa sjö. Nu är det ju så att de här sjöarna hänger ihop i små kanalsystem. Så nu ska vi försöka ta oss till sjö 2 i och med att vi har fått första gäddan. Men vi är inte säkra på att vi kan komma igenom den här kanalen, för den är väldigt liten och jämnväxt. Så vi ska dit nu och se om det går eller inte. Jag har massa skit i foten. Eller så är jag bara med i pikefight, jag vet inte. För hoppas det går verkligen, för att här är den ju bred, sen blir den smalare och smalare ju längre vi åker, och den är rätt lång, så att har vi åkt, då får vi backa ut jättelångt sen, men som tur är så är vattenståndet hyfsat högt nu, så att jag tror det kommer gå. Ja, kanske ska ta en i kanalen här, det blir det en till sjö. Vi kör. Ingen tid att förlora! Ingen tid, nej precis. Kör vi här effektivt fiske. Åh jävlar! Jävlar! Jag har den! Så jävla rädd blev jag! Vad var det jag sa? Ingen tid att förlora! Ja, vi vänder alltså, vi vänder. Vi har den. Nej, vi kan inte vända. Vi kan inte vända, det är för smalt här. Ja, kanalgädda check. Det här är en sjuk bonus alltså. Jag säger bara hatten av, grabbar. Ni kan kan skriva autografer sen, helt okej. Det gick ju jävligt bra. Då släpper vi lin här i kanalen igen då. Ja, vatten nummer 2, kanalgäddan, check. Ja, han drog iväg där. Gött! Gött, nu kör vi vidare till det vi skulle. Man såg verkligen på den där gäddan att han har liksom levt där inne hela livet, för den var verkligen jättemörk. Den andra längre ut där hade helt annorlunda färg på sig. Så det är coolt att det lever gädda här inne liksom. Förra gången jag var i den här sjön så fick jag en rätt fin gädda faktiskt på ett ställe som ligger runt en ö där. Så vi ska ta fisk av här lite snabbt bara, hugger inget där, då kör vi runt ön till mitt andra ställe och tar den. Och den här sjön, den är precis som förra sjön som vi körde. Väldigt grund, och sen så är det typ näckrosor och vass över hela. Så vi kommer bara fortsätta köra sakta fram elmotorn och kasta bland näckrosorna. Köra headbangen emellan dem, precis som förra. Så ska det inte ta så lång tid innan vi får fisk nummer 3. Ja, fisk tror jag. Eller? Jo, du har gädda! August har gädda! Jag tar den! Yay! Nummer 3! Nummer 3! Gött! Nice. Jag bara vevade lite här inne i den där vassen som Tobbe och Edvin snackade om. Och det small på en liten gynnare. Ja, sjö nummer 3 check, ja. Då slänger vi den här och så åker vi vidare till sjö nummer 4. Gött Tobbe. Edvin. Han fiskar vidare. Men det är så sjukt, för jag tror jag har haft på mest fisk av alla oss 3 och fått upp 0. Som vanligt. Och de bara nitar alla, och står jag här och bara försöker. Jag bara tappar allting. Nu är framme vid vatten nummer 4. Och den här sjön är lite större. Det är rätt så mycket klarare vatten här. Det är lite djupare kanter. Så det vi gör nu är att vi åker in till en kant ändå. Och kör ungefär som vi gjorde innan, men inte lika mycket näckros och skit här. Så jag hoppas kunna ta en gädda snabbt här. Här brukar man ta en, alltså vi skulle kunna få en liten. Ja, ja. Där satt den! Akta foten! Andra kastet. Eller var det första?
Jag tror det kan vara ett första kastet. Jag sa till August så här, ja men alltså nu kan det bara smälla till här. Så gjorde det. Nej, oj. Lite drama ändå. Jajamän, sådär. Nu, det gick fort nu. Det lite går bra. väl fort kände jag nu. Sådär. Vatten nummer 4 avklarat. Tog på Headbanger Shad 16. Färgen Perch. Den jag trodde på. Den här nya sjön, det är den sista sjön som vi kan köra på de här sjöarna. Och den är stor sjö och väldigt klart vattnet. Dessutom så är det faktiskt väldigt djupt precis utanför vassarna. Så istället för att köra flytande som jag gjort där tidigare så vill jag ha något som går ner lite mer. Och då kommer jag sätta på en exakt likadan sån här headbanger 16 cm i möttfärg. Men den är zink istället. Så det tror jag kan vara något effektivare. Och sen vet jag att Edvin kommer göra exakt samma sak för en harmapa. Vad ska jag göra nu då? Vadå? Nu är det ju så att August och Tobbe har ju tagit alla zink här. Så, Men Edvin, du sinkar oss nu. Kom nu. nej, så det finns inga zink kvar. Så att jag får ju dra på en större då, helt enkelt. Och se om jag kan ta något på det. För det finns i den stora storleken i zink. Det här tror jag det får bli. Det här är sinking. Naturlig gäddfärg, det här klara vattnet. Det är nice. Med mitt spö. Mitt framför ögonen. Fisk! Nej! Ja! Ja! Oh! Kolla där! Oh, den var fin! Stanna Tobbe! Den var fin! Stora gäddfärgen. Jag sa ju att den skulle vara gris. Fisk! Ja, jag har. Ja, jag har den. Den var liten. Är du beredd? Jajamän. Ja! Jajamän. Är det minsta för idag? Ja, det är det. Minsta är den största sjön. Men storleken har ingen betydelse. Nu är det bara iväg till nästa sjö. Vi har planerat detta väl alltså. Jätteväl. Vi har gjort en lista innan vi åkte ut på vilka sjöar vi ska köra. Jag tror detta är nog den finaste gäddan som vi har fått idag. Den är liksom ljus. Jämför denna med August gäddan fick in i kanalen. Den var liksom helt mörkt. Hej då med det. Nu blir det landfiske i en stad, i en liten å. Så nu upp med sakerna så skyndar vi oss. Skynda nu August. Ja, kör upp båten på land bara, så kör vi. Eller ska jag köra ner i vattnet med bilen? Spring August! Nu får du ta skynda dig så vi kommer till nästa sjö någon gång här. Vi kan ju bara packa ner lite så länge så vi kan bara traila upp snabbt. Lägga in det nödvändigaste i bilen så vi kan åka iväg. Det här blir liksom bara ett extra stopp för det är ändå på vägen och man kan kanske få en fisk här. Det är bara att ta några kast så kan fiska max 5-10 minuter. Byter tillbaka till en flytande headbanger för att det är väldigt grunt här och mycket skit så måste ha någonting som går grunt alltså. Och jag gör samma sak. Har den här Motoroil. Liten sump på. Och jag tar en kopp kaffe, ja. Du kan ju inte spela tid då, August. Du kan inte stå och dricka kaffe. Ja, jag får ta fram mitt spö då. Och här gäller det nu att ta försiktigt och inte göra för mycket väsen efter sig. Kasta små kast. Ja! Vilket hugg! Såg ni gäddan? Såg ni hugget? Det var coolt hugg. Ett hugg fick vi här och det kunde gått vägen men nu gjorde det inte det. Det var ändå värt ett försök. Men nu är det dags att åka till en sjö istället. Så bara skynda oss. Vi har inte mycket tid kvar. Det tar lite tid att dampa och så och köra dit innan det blir mörkt. Så det är bara skynda oss. Nu har vi kört en lite längre bit här och kommit fram till en rätt så stor sjö. Så nu ska vi traila i båten här och det är lite långgrunt så vi får se hur det går att få i båten men jag tror det går bra. August har ju värsta skogsbilen här så det funkar nog.
Vad håller August på med? Vad håller han på? I den här sjön som vi fiskade nu kommer vi fiska över ett växtbälte. Och det är så att gäddorna de simmar där över gräset och sen ska vi bara kasta ut och sen så hur djupt är det? Är det typ... Det är väl runt 2-3. Vad fan? August, inte så långgrund! Jag sa till han att det var långgrund, men inte så långgrund så han behöver köra ut med hela bilen i mitten av sjön. Det går bra här. Det här blir bra. Okej, ja. Jag tänkte, ni sa ju att det var långgrund så vi körde ut lite extra. Så ja, han kan stå där, ja det är bra, perfekt. Klockan börjar närma sig 8:45, solen håller på att gå ner bakom träden. Vi har precis kommit ut till första stället på den här stora sjön och nu måste vi verkligen skynda på för jag känner att det börjar dra ihop sig med tid och vi vill inte åka hit och traila onödan och sen inte klara att få en gädda. Så nu måste alla lägga manken till här och kötta så vi får den. Som ni såg när jag trailade båten så känner jag till den här sjön och det är alltså min hemmasjö det här. Dit vi ska nu är det gräs. Vi ska fiska på gräs. Och därför ska vi ställa oss utanför gräset för gräset börjar under 3 meter precis. Så vi kommer ställa oss på 3-meterskurvan och kasta inåt och förhoppningsvis drar vi gädda där för det har jag gjort innan här. Och jag körde med en sån här liten cheat innan och nu tänkte jag att jag ska gå för en stor gädda, PB alltså. Jag ska få en på 15 kilo så då är det bra att sätta på ett lite större bete här. Och speciellt om man kör lite djupare är det bra att ha något bete som trycker lite mer vatten. Inte för att headbanger inte trycker vatten men jag vill ändå ha något lite större. Så då sätter jag väl på denna, ser bra ut. Den är sjunkande. Så det borde vara perfekt här när man fiskar över typ 3 meter. Då tar vi en stor jäkel då. Fisk! Fisk! Fin fisk! Fin fisk! Det är fint. Jävlar, det stod ju! Ja! Blir det August? Alltså var ju rätt av grattis. Det här är en fin fisk. Ja, verkligen! Det här är en fin. Det här är fina här i sjön. Första fisken i sjön. Ja. Ja, nu är det bara att åka härifrån. Jag hade inte ens fiska som Jag mitt i till och med. Ja, det är så. Ja, det är så bra det kan bli. Så här jobbar proffsen Ja. August. Vi tar oss till den bästa platsen på det bästa stället i sjön. Och vad ser vi? 3:e kastet för Tobbe. Bam! När man kör så här mitt på sommaren så är det viktigt att man handskas väldigt snabbt med fisken. Vi har låtit den vila här nu lite hover medan vi tog foto. Så nu ska bara visa den en sista gång väldigt snabbt och sen så slänga i den, eller släpper i den försiktigt så den överlever. Ska bara kolla på den. Men vi mätte den också snabbt och den var 98 cm lång. Så den är väldigt cool tecknad här, mörk och fin. Riktigt fin gädda alltså. Verkligen. Nu tar vi och släpper i den. Vilken fin gädda alltså. Den är pigg. Sticker. Perfekt! Bra jobbat Tobbe! Ja! Snyggt! Boom! Där satt den! Det gjorde den verkligen. Och nu vill man ju fortsätta fiska här. Ja, Men det får vi inte. det får vi inte. Så nu är det åka. Vi drar. Hej då! Jävlar! Oj! Nej! Vad gör du August? Vi håller ju på att packa ihop och Ja men ska fan, åka. jag tog ett sista kast här. Jag kunde inte låta bli. Men vad är detta? Ja, det är... Oj! Den är stor, Den är stor också. Vad är det som händer? Ta fram hoven, jag gör det. Alltså... Den är fin. Yes! Va? kan Fusk nästan- August? Ja, ett kast till kan alltid löna sig. Sista kastet ska man alltid ta. Det är viktigt och det råkade jag göra idag fast det är lite fusk. Men ni ser ju, man kan ju inte låta bli när det är såna här fina gäddor här liksom. Dags att släppa i den då. Men det är liksom bra att vi har fått 290 fiskar här nu då, på kort tid. Men Edvin, vad gör du? Ja, medan de håller på här nu så försöker jag kämpa och få en med då. För det hade varit kul om alla fick en här. Nu när vi ändå fått 2 så kan vi likväl få 3 liksom. Vilket härligt hugg det där var. Tog bara tvärstopp du vet och så känner man de här duff, duff, duff. Det bara smäller. Då vet man att det är stort. Jag vill med ha Kul att vi har duff fått duff i två spöet, fisk. men det händer inte mycket här faktiskt. Det kommer. Nej, för vi ska åka. Nej, men det kommer i nästa sjö.
Det är inte jättelångt tills det blir mörkt nu, och för att spara tid så kommer jag, medan de två rampar upp båten, ta några kast i en sjö, en liten göl som ligger precis bakom här som vi rampar. Så nu tar jag bara mitt lilla spö här, abborrespöet som satt på en liten som på, och sen ska jag ta ett par stövlar så jag kan kasta in till land, och sen så skyndar jag mig, kan jag hinna få någon liten fisk innan de är klara. Fisk, fisk! Nej. Jo, fisk! I gölen. I gölen! Fisk, nej! Nej! Attans, det högg här. Jag håller på att filma massor med b-roll här, snygga bilder. Så högg den, liten här. Och nu hänger betet i trädet. Ja. Hur stor var den? Var abborre? Ja, nej, det var en gädda på typ 1 kilo kanske. Så får du inte göra, Tobbe. Stå här tills vi får den. Men ses Tobbe, ja exakt, vi drar nu för att vi pallar inte vara här med. Nej, det är för mycket knott och sånt. Här ser ni alla knott som biter mig i huvudet och i pannan och överallt, så vi klarar inte av det här längre. Vi sticker till bilen och sen så plockar vi upp. Men vi har fått gädda i 6 vatten idag. Det är faktiskt bra. Vi har inte kört så jättelänge. Så nu ska vi bara åka hem och sova. För på natten så brukar det inte vara superbra. Och sen gå upp tidigt imorgon. Och sen så kör vi. Vi har en bra plan. Ja, det har vi. Väldigt bra gameplan har vi här. Så vi kör på den. Det gör vi. Så några timmar sömn nu och sen på. Exakt, innan myggen äter upp oss. Ja. Idag så tänkte jag att vi ska inte fiska någonting, utan vi ska bara hålla på och visa olika djur här. Så August, vad är detta för djur då? Det här är alltså våra alpackor här hemma. Och måste ju ge dem lite mat med innan man ger sig ut. Så är det ju. Så här har vi Amare som står och kikar här. Så, jag vill inte ha något. Albert då? Ja då. Ja, så kan livet också vara ibland. För att vi står i den här hagen nu då är för att sjön här bakom ska vi fiska nu. Den ligger precis här bakom, alpackorna. Ja, vi måste ju muta alpackorna för att vi ska kunna gå igenom hagen. Det är ju därför. Annars hade de sprungit på oss och på att bita. Så först ger man dem mat, sen kan man gå igenom hagen till sjön. Lite sneaky. Vi kommer lämna vår stora båt här för att August, den har en liten båt som redan ligger i den sjön. Så nu tar vi bara hans lilla kärra, melmotor, spöna och fiskutrustningen och går ner. För då går det snabbt och smidigt. Kan vi börja fiska snabbt och sen så förhoppningsvis kan vi byta sjö snabbt också. Vi har tagit gädda i 6 vatten. Nu kör vi det 7:e, första kastet. Tar vi en stor. Som igår. Avsluta på topp, börja på topp. Kör vi! Som vi står nu så står vi i anslutning till en grundtopp. Där det blir kanske 1,5-2 meter med sten och grejer. Och runt om är det gräsbottnar. Och sen i kontakt med djupare vatten. Så här tror vi på att vi kan få våran gädda vi behöver till sjö nummer 7. Fisk, jag har den. Vi har liksom ändå fiskat ett tag nu. Ute på djupa och vi till kanten bara för att få en fisk snabbt här. Så högg det på en liten. Den är inte näst största gäddan vi fått. Nej, 3:e största för August tjuvade igår. Ja. Titta vilken fin fisk. Den är nog 70 här, någonting sånt. Så en bra tävlingsfisk. Verkligen inhalerat vetet med. Den ville ha den Jag alltså. vill ha en abborre. Perfekt. I med det. Så, Fint! Då drar vi vidare. det gör vi. Sticker vi då? Sticker vi här. Mot vatten 8! Det är väldigt intressant hur många olika ställen som man kan fånga gädda på och hur många olika vattentyper. Vi har fångat gädda i mörkt vatten, i små kanaler. Just denna sjön som vi ska fiska i nu, den är stor och den är djup och den är väldigt klarvattensjö. Och headbanger, de har kommit med nya färger på sina beten och de tycker jag ser helt grymma ut. Vi har en abborre, vi har motoroil, regnbåge, gädda, möttfärg och en tånglake. Och jag tittar lite på färgerna och jag tror att jag kommer börja med denna gäddfärgen här. För den har fungerat bra här tidigare.
ser ut lite som en liten gädda, en liten abborre. Och de blir nog lätt uppkäkade här. Så den kör jag med. Naturliga färger i klara vatten är det som jag tycker om mest. Och som Tobbe sa så ska vi fiska en stor klarvattensjö på Grynnor är tanken. Där det är mycket stenstruktur. Och den här sjön är så att det finns en hel del lake faktiskt som gärna står där. Så jag kör på det här. En lakefärg, den tror jag stenhårt på. Edvin, du tänkte rätt. Jag tänkte rätt. Laken. Ja, rätt fin. Rätt fin. Alltså det är helt sjukt. Vi har precis börjat fiska. Jag hann knappt börja fiska innan den kom. Och den small på bra alltså. Det gjorde den. Så bra. Kul. Jag vet inte om man ser på kameran, men den här är riktigt stabbig gädda. För att vara så här sommarfisk. Alltså den är hur kompakt och tung som helst. Och rätt fin. 5 minuters fiske så har vi den. Ny sjö igen. Första kastet. Där! Smack i backen! Tog några kast. Oh! Där! Fin fisk! Fin fisk! Way! Där ja! Det roliga är att vi började denna med challengen med bara få småfisk. Nu får vi bara vettiga fiskar. Ja, vad är det som händer? Det som hände var att vi bytte till den större varianten. Då kommer de större fiskarna. Jag kör med en lite mindre. Jag fick faktiskt lite gädda, men vi tappade den exakt i kanten så den räknas inte. Men det gjorde ingenting för vi fick en fisk en minut efter. Sådär. Första fisken landad. Stor gädda. Liten gädda. Jag tog ett kast precis när Tobbe fick sin, så då fick jag också en. Edvin är så himla fiskesugen alltid. Man blir ju det. Man hinner ju knappt fiska i den här challengen, men det är ändå spännande. Hej då! Simma hem. En sista titt på denna ganska tjocka och grova sommargädda. Men nu får du gå tillbaka. Hej då med. Kom igen. Hej då! Ja, det är bara traila upp och på nästa då. Och mina fingrar är redan upp. Du vill ha give five. Ja, men vi kan göra det också. Jag tänkte jag tar den här till kycklingen, tar den här till korven. Ja, bara för att man fiskar 24 timmar i sträck så är det inte förbjudet att äta under de 24 timmarna. Och varför inte då lyxa till det med lite grillat käk, korv, kyckling och lite potatissallad till. Edvin vid grillen. Det är perfekt. Fint grillmästare här håller på. Det var nice med lite grillet alltså. Det är bara det att nu har vi inte så mycket tid kvar här. Så nu gäller det bara att ta båten här och sen så bara skynda oss, Edvin. Skyndar vi oss Så- och sticker. Men är du nöjd hittills med din insats? Jag är nöjd hittills. Det har gått bra att ha det. Du har inte tappat alla? Nej, det har gått bra på senaste. Jag har inte tappat. Det var i början var kämpigt, men sen har det gått bra. Så in med det. In med dig. Damerna först. Och så bara klämmer vi honom här bak så. Ajen! Jag får inte plats här. Hej då alpackorna. Ses snart. Nu är planen att vi ska åka till en liten sjö som ligger hyfsat långt in i skogen. Där man inte kan rampa. Men August har en liten roddbåt där. Så vi ska låna den lilla roddbåten, ro ut snabbt och dra en gädda. Får vi en till. Det är inte säkert vi får den, men vi hoppas. Kör ut nu August. Nu är det, måste vi skynda här. Nummer 10 ska upp. Det ska inte behövas många kast här inte. Jag säger 5 kast. Jag säger 7.
Jag säger 0. Så här ser den ut, lilla sumpsjön vi ska prova i. Verkligen liten skogsgölsjö. Nu går vi ut här bara i mitten där det inte är lika mycket näckrosor. Och här så blåser det så. Så om jag bara slutar ro nu och sen så kan vi börja fiska, så tror vi kan fiska. Vi kommer glida perfekt här. Vi kommer ta 5 kast. Det är det. Oh, kolla! Fienden, såg ni den? Helvete vilka fener! Det var en stor fisk. Ja! Åh, jag fick den! Jo! Jag fick den! Ja! Nu är det så att vi åkte till en liten skogssjö. Och så såg jag något. Jag såg gädda i ytan. Alltså, det här var så sjukt coolt. Jag stod och tittade så här, så var det som stora fener. Och jag bara, såg ni gäddan eller? Så kastade jag ut den. Alltså den här är fin. Alltså så sjukt. Det är ingen hov eller något. Nej. Nej! Fan! Alltså jag pallar inte! 24 timmars challenge så tappar man metergris. Metergris? Ja, alltså den var asfin. Var det Lätt alltså? metergris alltså. Nej, vad vår chans. Edvin! Nej, vi säger upp Edvin från det här företaget. Han tappar fisken, det är bara så. Vad har den gjort egentligen? Så jag har varit lite så här nervös nästan där. Vi hade kanske 24 timmars fisken liksom. The fish. Alltså jag kan inte ens beskriva, jag pallar inte. Alltså visst om man så här åker ut och fiskar och tappar stor fisk, det är tråkigt. Men alltså det här, vi har kämpat igenom 40 ramper snart känns det som. Och det är, alltså den här var ju riktigt stor. Ja, Edvin, du bara... Jävlar! Vad bättre än förra är det. Den är bättre. Det kan vara den. Det kan vara den. Den här är fin. Den här är fin. Den här är fin. Vad är det här? Den här är fin är den. Den sitter dåligt med. Den sitter dåligt med. Ge inte mig. Orkar, ja. Och du kommer bara tappa Ge den. inte mig. Nej. Alltså jag orkar inte, den kommer dö. Den kommer dö, eller den kommer... Ja! Vilken lång en. Det är en meter är det tror jag. Det är meterfisk. Vad är din Edvin? Jag vet inte, det kan vara den här fisken. För det var i samma område, men det är inte helt säkert. Shit. Pommes frites. Grabbar. Ja, huvudet ser ni, den är ganska grov. Nu ska den faktiskt i direkt här. Hur lång var den? Typ 103 centimeter. Ganska smal men fin gädda. Skönt. Bra. Bra jobbat hörni. Nice, bra jobbat. 103. Det kan vara 24 timmars längsta fisk. Absolut. Det återstår att se. Jag får i alla fall motionera grejerna idag i alla fall. Man får inte vara bitter över att man tappar fisk. Det är surt, men det var gris. Detta är förmodligen den sista eller näst sista sjön som vi kör. Också en väldigt liten sjö som August har haft det okej fisk innan. Kanske med lite flyt så kan vi få en snabb gädda här. För detta det går typ som en liten djuphåla eller någonting. Så det är väl bara att kasta i och köra. Ja, det är bara att kötta på. Tiden rullar. Hoppas du får ett på det lilla kastet. När jag fiskar med headbanger så här på försommaren så har jag kommit på att det är väldigt hett att rippa fram den så här genom vattnet. För att då rasslar den riktigt mycket. Så det är som en maracas under vattnet kan man säga. Och det verkar locka till sig riktigt mycket gäddor. Och jag kör med suspending-modellen här. Det är ungefär 2,5 meter. Så att mellan spinnstoppen så hänger den helt stilla under vattnet. Sen kan man rycka fram den igen. Så sticker den fram så här. Och då brukar huggen komma. Och om ni är intresserade av att köpa de här coola headbangersarna så finns de i vår webbshop kanalgratis.se. Och om ni skulle vara en butik som vill köpa in dem till er butik så kan ni kontakta Sara
@kanalgratis.se så får ni hjälp. Jag hade kanske fisk. Det bara slackade till. Nej! Nej! Jag missade den! Missade du? Det är inte mycket kvar nu alltså. Vi får inte missa dem. Men det är mycket småfisk här så det är lätt att missa dem. Men vi behöver ingen stor. Vi behöver bara ha en. Den här sjön trodde vi skulle vara en av de enklare sjöarna att få fisk på. För den är liksom grund, mycket näckrupsor och sånt och himla mycket smågäddar. Men vi har liksom fiskat nu ungefär 45 minuter. Och det är liksom inte jättemycket tid kvar nu. Så August, ta en gädda. Vi behöver en gädda ASAP nu. För vi ska kunna, för vi ska kunna öka. Jag jobbar på det. Kan jag till och med ska downsiza. Vi får se. Snart blir det nog downsizing. Bra den! Ja. Bra August. Då gör vi så att nu har vi inte alls mycket tid på oss. Nej. Så jag börjar plocka ihop båten för vi ska köra ner till en liten sjö här. Hur mycket tid har vi, Edvin? Vi har 17 minuter. Okej, för det är en liten sjö där som vi har aldrig kört innan, men det kan hålla fisk. Vi får chansa. Ja, vi får helt enkelt chansa, men det var gött. Nu har vi nummer 11. Vatten 11, gädda 11, avklarad då. Så i med den här snabbt och sen bort till den andra sjön då. Kör vi. Nu är vi framme på sista sjön här. Vi har 13 minuter på oss. Jag gör så att jag byter från den här headbangen till en 16 cm kärd för att öka chanserna att få en fisk så snabbt som möjligt. Kör vi! Där hittade jag en lucka där inne. Den. Där inne. Perfekt kast. Hon är där. Oj. Fisk! Godå! Ja, den. Den är ganska okej. Ganska OK. Jag har fisken här. Kan vara så att vi får... jävlar! Att vi får... nummer 12 här. Hov för helvete! Stor! Men hov då? Vad fan är det fel på er? Kom igen nu! Hov då! Ja. Hoven! Kasta dig över den! Ja! Yes! Vilken avslutning! Jag sa ju det! Perfekt kast rakt in. Och ni bara, jag tror inte på er. Här har vi 12an. Snyggt! 12 nummer 12. Och det är typ 2 minuter kvar. Och han slukade Helt sinnessjukt. betet nära kanten alltså. Precis vid kanten. Han är jättefin är den. Grymt jobbat! Ja, så grabbar, vad säger ni? Då åker den i den vackra sista gäddan för den här 24 timmars challengen. Det här var faktiskt mycket roligare än jag trodde det skulle vara alltså. 12 sjöar, 12 gäddor. Check alltså. Och du gissade faktiskt på 12 gäddor i början. Ja, jag gjorde det och det är grymt alltså att vi klarade 12 och hoppas att någon annan också hade gissat rätt här. Och vi hade en plan, vi följde den till punkt och pricka och allt gick vägen. Vi fick snabbt gäddor i många sjöar och vi fick även stora gäddor. Så det var kanon. Verkligen. Glöm inte att prenumerera, gilla filmen, följ oss på Instagram. Länkar finns i beskrivningen. Har du någonting du vill säga, Edvin? Jag kan säga att det har varit väldigt kul och att vi kommer göra fler 24 timmars filmer för det är något lite extra. Det är riktigt roligt. Kanske på abborre nästa gång. Kanske. Ha det bra! Ha det bra alla! Tja. Tja.